Toppen. Tack så jättemycket för att jag får vara här och vara med. Jättespännande att höra de här tidigare inspelen kring hur man nu börjar jobba mer digitalt med hur vi visualiserar kulturella arv och städer och liknande. Och jag tänkte att jag ska tangera det lite med det arbete som jag har gjort som lärare. Jag kan ju börja lite och berätta om mig själv. Jag heter Felix Gyllenstig-Serau och jag är i grunden legitimerad pedagog. Och även varit runt och föreläst land och rike runt kring mitt arbete med gamification och spelbaserat lärande. Och i dagsläget så arbetar jag som utvecklingsledare på Göteborgsregionen med fokus på digitalisering och resurser för lärande. Så jag försöker se över hur vi kan få in både nya men också omvända gamla resurser till digitala hjälpmedel och sätt att lära sig på. Jag har en bakgrund som är 11 år i grundskola, där jag även arbetar 4 år i en särskild undervisningsgrupp med elever med speciella behov. Jag har skrivit läromedlet Microsoft pedagogiskt verktyg för natur och kultur och även nominerat till Guldäpplet 4 år på raken, vilket jag inte kan bli längre, så jag inte är lärare längre tyvärr. Men väldigt stor ära att få nominera till det här digitaliseringspriset. Och jag har även bloggat mycket som spelläraren. Jag blir inte lika mycket nu för tiden, men jag är ändå där då och då. Där jag försöker berätta för både pedagoger och föräldrar om spelmediet och dess kultur och spel och så liknande. Vad man kanske vill veta som inte barnen eller elever berättar. Jag vill börja lite kring det här med spel och lärande och hur viktigt det är ändå att ha grund för det man gör. För att det är ju någonting som jag har kämpat med väldigt mycket. Liksom att många tycker att ja, men du använder spel och så, då kanske du inte har teorin eller liknande med det, eller liksom tankarna. Men jag menar, spel och så, det är ju oftast byggt på en ganska stark pedagogisk grund. Du ska ju lära dig hur du ska ta dig an det här spelet. Och jag har lite försökt att se över hur det funkar. Och jag har även gjort min egna lilla modell här om spel och pedagogik. Och det handlar lite om att det är viktigt att man har med de här olika bitarna som till exempel styrdokumenten, när jag vet vilka mål vi arbetar mot och vad vi gör. Och vilket ämne. Och sen så också då att jag tar med mig spel, dator och läsplatta. För många kan tycka också ibland att ja, men jag arbetar med spel i klassrummet. Men det man gör, det kanske är att man räknar får eller block som man har skrivit ut på papper från Minecraft till exempel. Och så säger man, ja men det här är ju siffror och så. Men att man faktiskt bygger, eller man faktiskt använder spelen i klassrummet genom digitala verktyg. Men också den här pedagogiken, alltså den pedagogiska tanken som Vygotsky är inne på, att vi bygger vidare på det som eleverna redan kan och bygger in kunskapen genom att de faktiskt älskar spel och tycker om att spela väldigt mycket spel, vilket gör att jag kan bygga vidare det som de ska lära sig utifrån det som vi har i styrdokumenten och utifrån att vi har tekniken. Och när allt det här sitter ihop då blir det just den här kunskapsutvecklingszonen som blir i mitten, som blir en synergieffekt där allting egentligen stämmer. Ett flow som man kallar det i spelvärlden. Och som vi var inne på innan där, Per nämnde när lärandet sker. Jag tycker att vi tar den passningen redan nu för att liksom prata lite om, för att det kommer ju också gå in i nästa del när jag har praktiska exempel. Till exempel, jag har här ett fiktivt spel som jag bara hittar på, ett spel om Gustav Vasa. De som vet spelet här till vänster vet att det inte är ett Gustav Vasa-spel egentligen. Men i alla fall, vi säger att vi har ett spel där du ska vara Gustav Vasa, du ska ta dig, du ska se till att inte dansken får tag i dig till exempel. Då ska du röra dig med tangentbordsknapparna och sen så avsluta spelet med ett kryss två frågor kring Gustav Vasa. Och oftast vad jag har märkt med elever, det är att de har ju lärt sig hur de ska spela spelet med tangentbordsknapparna. Och de vet att första frågan är det ett, andra frågan är två, sista frågan är kryss. Och de har ju liksom inte lärt sig, de har inte approprierat liksom den kunskapen som de faktiskt ska ta vara på genom att spela spelet. Och det här är någonting man behöver vara varsam över när man använder spel i undervisningen, att man faktiskt har fokus på det som man ska lära sig, att man bygger in det i spelmekaniken, vilket jag kommer visa några exempel på. Och det har också kommit spelserier nu som är väldigt häftiga ur ett historiskt och kulturellt perspektiv och så. Sen kan man ju diskutera det som varit inne på, hur sant det gäller liksom och hur mycket man vrider och vänder på de här, både arkitektur och städer och men även karaktärerna man möter som har historisk roll och så. Men Assassin's Creed i alla fall är en sån serie
där man till exempel får ta del av industriella revolutionens London till exempel, och springa runt på dessa gator och se Thames full med båtar och hur hela skyn täcks av den här röken från skorstenar i revolutionens vagga. Och du kan även ta dig runt i Egypten, antikens, forntidens Egypten, där du får liksom klättra på pyramiderna och träffa Kleopatra och Caesar och liknande karaktärer. Men även ta del av städer som Alexandria och se deras förorter och deras rikare, som man ser liksom samhällsklasserna, och att det faktiskt fanns redan då många stora klassskillnader som vi faktiskt kämpar med än idag. Och vi har även franska revolutionen, där du får ta dig runt på gatorna i Paris och lyssna på hur folket som gör revolution sjunger, och giljotinerna när de står på torgen och liknande. Och det här är ju jättehäftiga miljöer. Men problemet med det är att oftast när elever eller barn spelar de här spelen, det är att de, eller ungdomar rättare sagt, det är att de ser egentligen inte, de förstår inte vilken tidsepok de är i alltid, de förstår inte vilka karaktärer de möter, för att egentligen centralt i spelmekaniken är att du är en lönnmördare, Assassin's Creed, vilket gör att du inte egentligen tar till dig riktigt det som du kanske ska ta till dig, som miljön inte bjuder in till att förstå sig på vilka karaktärer eller varför det är revolution eller liknande. Och sen har vi ju också problemet att det är ett 18-årsspel, vilket gör att det går ut på lönnmördare och det är ganska rått och blodigt, vilket gör att man inte kan lyfta in det i skolan om det inte är en gymnasieklass som är över 18 år till exempel. Men vi har ju en fantastisk möjlighet, och de har börjat inse att ja, men vi ska nog göra andra varianter som ett discovery tour som man kallar det, där man faktiskt kan gå runt i världen. Men vad man gör här då, det är att man ofta går från punkt A till punkt B, sen så är det någon som berättar i en monoton berättarröst om platsen. Och det blir också då att det är ju egentligen som ett klassrum. Visst, du är den häftiga 3D-modellen, men du tröttnar rätt snabbt, även jag, på den här monotoma berättarrösten. Och jag tänkte ge ett exempel på när det är tvärtom, och det är egentligen engelskan. För vad man märker idag är att många barn lär sig engelska, och det har man även forskat på. Och det ligger mycket i också att spelmekaniken bjuder in till att du måste lära dig engelska för att kunna ta dig vidare i spelet. Om du inte har engelskan så kan du inte veta vad du ska göra härnäst. Och det gör också att kommunikationen med andra karaktärer i spelet sker på engelska, eller spelar du med andra från andra sidan världen, så är det oftast engelska som blir det språket som man går till. Så det blir liksom en väsentlig del av spelandet och narrativet och progressionen. Så att du måste lära dig engelska för att kunna ta det vidare. Och eftersom du tycker spelet är så pass roligt, så vill du lära dig engelska, för du vill ju se nästa, vad som händer härnäst, eller du vill hjälpa laget eller liknande. Så vad man kan se då är att spelmekaniken måste vara integrerad med det man ska lära sig. Och det tänkte jag att jag skulle visa lite exempel på hur jag har jobbat med det. Och det är genom Minecraft. Och många känner nog till Minecraft, det här spelet där man bygger med block och liknande. Och när man pratar med lärare och så, för att de ska förstå lite hur man kan arbeta med digitala verktyg överlag, men också spel, så måste man ofta ta de här orden som lärarna är vana vid, till exempel att Minecraft är som en tom duk som ska fyllas med kunskap, eller det är collage 3.0 där man faktiskt kan gå in i collaget och se det man har satt upp eller byggt och liknande. Så egentligen så försöker jag visa på hur Minecraft egentligen inte är så långt ifrån det vi redan gör i klassrummet, men vi kan bygga det på ett helt annat sätt. Den här stenåldersbyn som är i papmaché kan vi nu faktiskt bygga tillsammans och vara avatarer i, och se varandra och hjälpa varandra i en och samma digitala värld. Så jag tänkte ge lite exempel. Vi har ju både varit inne på framtid och dåtid, så jag tänkte jag skulle ta både och. Och första exemplet är Framtidens stad, som är ett ämnesöverskridande projekt, och här är lite de ämnena som vi varit inne på och liknande. Men jag tänkte med att bilderna skulle få tala för sig själva genom att jag berättar lite. Och Framtidens stad var att det går ut på att de ska tänka efter i teorin. Eller rättare sagt, vad finns det för teorier kring framtidens städer? Vad är det man har forskat om? Vad är det man har kommit fram till? Som vi behöver göra för att till exempel förhindra miljöpåverkan och liksom se till att vi klarar det här med det problemet som miljö
som växthuseffekten och liknande ställer till för oss. Som, och liksom ta verkligen de teorier som existerar för att bygga in dem i dessa städer som ska byggas. Så det här är en klass, en nionde klass som har delats upp i fyra grupper som ska bygga fyra olika städer. Och som ni ser så det ser ju inte särskilt snyggt ut och så. Det är en styrka med Minecraft att det behöver inte se så snyggt ut. För det vet man ju också att kan man hålla på och pilla med detaljer så kan man ju sitta hur länge som helst. Men här behöver man inte det här detaljarbetet utan man kan fortsätta bygga relativt fort. Och här har vi ju vindkraftverk till exempel. Men vi har även ett sjukhus här i mitten där faktiskt fönstren är som solpaneler som tar in energi. Som de har byggt så att sjukhuset klarar sig på den elen som faktiskt solpanelerna i fönstren tar in under dagen. Men även höga hus för att de kom på att vi kommer behöva bygga höga hus för att, kunna, för att fler ska kunna bo och hitta lägenheter. Så vi kommer behöva bygga på höjden till exempel var en teori de hade. Här har vi en annan stad som kommer lite om någon slags framtida Venedig. Och det jag reagerar på till vänster här är att vi har någon slags medeltida mur. Så jag frågade lite då eleverna, hur tänkte ni här med den medeltida muren? Ja, men det är den som skyddar oss från vattennivån som har höjts på andra sidan. Och det var deras sätt då att bygga in att om vattennivån höjs så kommer vi behöva bygga in städerna med vallar. Och så fick vi ta en diskussion då kring vad är det för material som skulle kunna behövas för att hålla borta vattnet och så skulle en vanlig medeltida mur hålla till exempel. Kanske inte skulle göra. Men vi har även det här huset. Som är baserat på hus som man, jag tror, nu tappar jag, men jag tror det är Hongkong som det är hus där man faktiskt kan bo hela sitt liv i huset. Allting som man behöver, skola, affärer och liknande finns på våningar i huset. Vilket gör att du behöver aldrig egentligen lämna huset eller gå ner på marknivå under hela ditt liv. Utan alla förnödenheter och allting som du har behov. Finns i husen och du kan gå mellan så här landgångar och mellan husen så att de kan nå de olika sakerna som de behöver eller aktiviteterna. Och lite erfarenhet av den här framtidens stad är att alla elever loggade in och även de som kanske inte var så aktiva. Vi pratade mycket om det här med inkludering att det var ju de elever som kanske satt hemma för att de tyckte det var jobbigt i klassrumsklimatet och så. De kunde även logga in och vara med på lektionstid men även andra tider och kommunicera med klasskamraterna fast de satt hemma i sin trygghet då med sin skärm. Men även elever som hängde mycket i korridoren som tyckte att det var tråkigt med skola kom förbi och frågade om de kunde vara med på lektionen och de hade varit med så lite på lektionen så att de var tvungna att fråga om de fick vara med i sin egen klass. Så det sa vi rätt mycket om hur länge de hade varit borta från vanliga lektionsarbetet. Och så ett problem men också positivt var att elever var inne dag som natt för att jag hade ju koll på servern och jag kunde se att folk var inne klockan 2 på natten och jobbade. Och då blev jag ju orolig att de förstörde men det gjorde de inte utan byggde faktiskt verkligen och de ville liksom tillföra idéer som hade kommit på under kvällen då. Och det gjorde att jag fick använda öppettider på servern för det var inte så bra att de var uppe klockan 2 på natten på en onsdag och skulle ha skola nästa dag. Men det blir också ett nytt sätt för eleverna att kommunicera med varandra och det tycker jag är en styrka i de här digitala världarna att ofta ser man ju avatarer så du är ju inte riktigt det här att du blir inte bedömd eller du blir inte dömd utifrån hur du ser ut och så som det blir i korridorerna utan här är det ju bara avatarer och alla ser lika blockiga ut och liknande. Så det finns inte riktigt den diskussionen utan det är ju mer en likvärdig värld om man säger så. Och sen så blir ju också att våran relation som pedagoger, NO-läraren som var med i det här hon fick en helt annan relation, speciellt till de eleverna som annars satt och spelade i klassrummet. De ville helt plötsligt visa vad de hade gjort i Minecraft och kunde berätta om teorierna som de hade implementerat. Så hon fick en helt annan relation till de här som annars inte ville berätta någonting för henne om vad de gjorde. Och det är något som jag behöver tänka på också, att det blir ju också en väldigt formativ process det här att lärare måste vara engagerad. Oftast tänker ju lärare att spel är någonting som gör att jag kan vara passiv och sitta och dricka min kaffe vid längst fram i klassrummet. Men här blir det ju att vi måste ju gå runt och fråga vad är det ni bygger för att själva bilden eller det de bygger kanske inte säger så mycket. Men när de berättar hur de har tänkt så säger det en hel del. En fråga där Felix. Mm? Alltså, det är ju lätt att bygga i Minecraft men det är också lätt att riva. Mm? Det här med att förstöra. Hade ni sådana diskussioner kring spelregler, vad som gäller liksom? Yes, det var ju superviktigt. Det är en jättebra fråga. Just det här med att man
man lägger upp grundstrukturen för förhållningssättet i världen. Och jag gjorde så här lite enklare regler som fotbollsregler, gult kort och rött kort. Så man fick en varning först och då var det gult kort. Och jag vet, det gick det vidare så blev det ju rött kort då. Och som ingen, eller alla vill ju vara med och spela, för om vissa får göra rött kort, då måste jag sätta mig med böckerna och läsa bara. Då blir det bara teori, inte så mycket bygga. Och då var det, jag tror det var ett gult kort som delades ut och sen så var det lugnt resten av sessionen liksom. Så förhållningsregler och så är jättebra. Och det här är också, det är en annan fråga, men det här med etikett liksom, här lär vi oss också hur vi förhåller oss till, även om vi är på nätet. Och det, oftast är det ju att folk känner att de kan säga vad som helst på nätet, men här kan vi faktiskt hjälpa dem och förklara att men nätet är precis som i klassrummet till exempel. Att även om vi är i den här digitala världen så är det inte på låtsas, utan det är verkligen på riktigt också, vi spelar med varandra. Och för att gå tillbaka i tiden då, så gjorde vi ett, eller jag gjorde ett projekt som jag kallade för Nya tidens staden med en årskurs 6. Och det var en 1600-1700-tals stad där jag pratade med eleverna först. Vi hade teoripass, ett gäng, så att de skulle få liksom tänka efter kring vad är det som krävs för en 1600-1700-tals stad. Hur såg de ut? Vi kollade till exempel på gamla bilder på Göteborg. Några av de här bilderna som Tom tog upp till exempel har faktiskt varit inne och tittat på. Vi gick ner på Google Earth och tittade, vad har vi för saker som är kvar? Vilka bastioner står kvar till exempel? Och vi tittade även på Skansen Lejonet och Skansen Kronan, som är fortifikationer som, ja, som man kan se över hamninloppet till exempel. Och diskuterade sådana bitar. Sånt var ju viktigt, för vi hade ju fiender på den tiden och så. Och då fick de här eleverna delas upp i klassen i fyra olika samhällsgrupper. Så vi hade präster, borgare, bönder och adeln. Så det blev liksom ett lite fiktivt rollspel. Och jag som lärare var kung, så att jag bestämde över vad som skulle byggas och inte byggas. Jag hade sista ordet, om man säger så. Så fick de bygga det utifrån sitt egna samhällsstånd eller samhällsgrupp då. Om vi tittar på första bilden här, så kan vi se här är böndernas byggnader. Återigen, inte särskilt snyggt och så liksom, men deras idéer finns här, och när jag tittar på det här så vet ju jag vad de har berättat för mig när de byggde det här. Och det roliga var med bönderna när de byggde sitt hus här borta, det var att de byggde tvåvåningshus med platt-tv och soffa. Så jag frågade lite, det här är 1600-1700-tals stad, hur tänkte ni när ni bygger det? Så skrattade de lite, så sa de att vi är rika bönder. Ja, det funkar inte riktigt så, utan, och så byggde de om det på en lektion, så att de byggde det så här, och så sa de faktiskt att men vi är faktiskt rika bönder för att vi har grisar och inhägnad, och det var något som var väldigt lyxigt på den tiden. Så genom att de hade läst i teorin så kunde de bygga in det i praktiken här i den här Minecraft-världen. Och här har vi stadsmuren som byggs. Det byggs även en vallgrav senare som omringar. Och det som var intressant när vi gick in i Minecraft där, det var ju det första vi tittade på, det var vart ska vi bygga staden? Och man började fundera kring, ja men vi behöver ju vatten. För det så hade de sett på i teorin att det här, de flesta städerna låg ju vid vatten. Men även också att vi behöver kullar runt omkring så vi kan ha utsiktsplatser om fienden kommer och liknande. Så det blir många så här analyser och diskussioner som var väldigt intressanta, som vi kanske inte hade haft om vi bara hade läst boken. Och vi hade även kyrkan som prästerna skulle bygga. Och det som var intressant där var att prästerna var icke-kristna i grunden, så att de hade inte så bra koll på vad som fanns i en kyrka. Så deras byggande började i en religionslektion där de fick se över vad finns det i en kyrka, som bänkrader och altare och predikstol och liknande. Så att de var ju tvungna att ta reda på det. Och det tyckte de ju var spännande, för alla ville ju bygga rätt, så alla ville ju ta reda på den teorin som stämde för att kunna veta hur de skulle bygga. Och vi har även borgarnas städer, eller små byggnader här med hantverkeri och liknande. Och vi har slottet som byggs här borta. Och slottet byggdes om 3 gånger. För en gång så var det utanför stadsmuren till exempel. En annan gång så var det inte så bra placerat. Det var lite ut i vattnet och liknande. Men varje gång jag sa att nej, men det här platsen är inte bra, så sa de, de klagade inte. De tyckte inte att det här var tråkigt, utan de satte genast igång med en ny plats och byggde, vilket gjorde att jag märkte att de var mycket mer receptiva för feedback och tog inte så hårt vid sig, eller illa vid sig, om jag sa att nej, men det här blir inte så bra, utan vi behöver tänka om. Och som ni ser här till vänster, ska se om nästa bild visar. Nej, vi har slottet. Vi tar slottet först då. Här som ni ser slottet som man bygger, så bygger man i två våningar. Och
under våningen så har de byggt in kristallkronor och liknande. Så frågade jag lite, hur tänkte ni med kristallkronor? Så, ja, men det är våran balsal, för det är här vi festar loss på pengarna vi får från bönderna. Så att de byggde in teorin som vi hade läst i det visuella, vilket var väldigt spännande. Där de faktiskt fick tänka efter, hur ska vi visualisera det här som vi har lärt oss? Och det var även en tjej som tröttnade på att bygga slottet som hoppade upp på en kulle och byggde faktiskt en fortifikation typ som Skansen Kronan som skulle hålla koll efter fiender och liknande. Och här har vi ett skepp. Och det, jag tänkte jag skulle ändra lite på hur vi tänker och hur vi lär oss. För att det ofta så är det så att vi läser i teorin, så här var det, och sen så bygger vi in det i världen. Men jag tänkte jag vände på det en gång, så jag sa som kung då att jag har hört att i Asien så har man kryddor och silke och liknande, och jag vill gärna ha det till Sverige. Hur kan vi få hit det? Och då började vi en diskussion då, liksom, någon sa lastbil, så ja, men det har vi inte uppfunnit än. Och någon sa häst och vagn, ja, men det tar ju jättelång tid. Och så sa han, båt. Ja, båt kan vi göra. Och då började de bygga en båt i hamnen. Och sen så på teorilektionen efter så pratade vi om Ostindiska kompaniet och visade på att de såg samma behov och de gjorde samma lösning som vi gjorde. Liksom. Så att de fick känna att de var också en del av problemlösningen och inte bara att man läste och så byggde in det i det här collaget, om man säger så. Oj, gick lite långt. Och även som Tom var inne på så tog jag in referenser från andra städer. Som till exempel Stockholm, där jag hade varit och hälsat på. Och då hade jag varit i Gamla stan. Och så jag tog med mig bilder och visade, så här byggde man då. Och då började vi diskutera, husen satt ihop, man hade olika färger och det var trånga gator. Och det blev många diskussioner medan de byggde. Som gjorde att de liksom blev intresserade av arkitekturen på ett helt annat sätt än om jag hade haft med mig en broschyr från Stockholm där vi hade läst om byggnaderna till exempel. Felix, ska vi ta några frågor? Ja, kör. Finns de här erfarenheterna beskrivna i någon forskningsartikel? Inte i någon forskningsartikel, utan det är ju min bok då. Minecraft som pedagogiskt verktyg. Men det hade varit superspännande att faktiskt forska kring det och prata. Speciellt utifrån den kunskapen som ni sitter på här och så också. Så det hade varit fantastiskt. Ja. Hur viktigt är att eleverna är en del i ett kreativt skapande för att lärandet ska, alltså när man använder spel i lärandet, att det ska få effekt? Jag tror att det är oerhört viktigt. För jag tror att om jag hade byggt den här världen eller liknande redan och det var klart när de fick gå in i det, så hade de nog tyckt att det var ganska häftigt. Men de hade nog inte tagit med sig det. För jag tror att det har lite den här effekten att när du bygger och skapar någonting så skapar det liksom, det blir lite som att man pratar om att det är viktigt att skriva med pennan, för att när du skriver med pennan så är det en rörelse som gör att du kommer ihåg det bättre. Jag tror att det är någonting liknande med när man bygger, att du får också den här känslan av att vi har gjort det här tillsammans, och jag tror att det fyller funktionen kring att faktiskt komma ihåg. Och det kan jag ju säga, det var en av de bästa egentligen kvittorna på att eleverna hade förstått, för när vi läste franska revolutionen i åttan sen, då förstod eleverna på ett helt annat sätt varför man hade gjort revolution. För de hade upplevt den här ojämlikheten i den här staden. Och det tog de med sig att ja, men vi förstår varför de var sura på adeln. För de festade ju loss deras pengar till exempel, genom olika fester och bal och alltihopa. Liksom. Så att, det blir en helt annan aspekt på kunskap. Jag förstår det. Diskussionerna kring själva skapandet då? Vart skedde det? Var det liksom i spelet i realtid? Eller chattar man? Eller... I klassrummet körde vi mycket, ja. Och det var ju några år sedan, så att det var inte riktigt lika vanligt att man kommunicerade. De använde ju Skype och så till exempel niorna, men de här var i sexan och då körde vi bara i klassrummet, så då hade vi diskussionerna där. Och så jag stämt att vi hade ett teoripass och två byggpass, så de visste också när vi skulle köra teori och när vi skulle bygga. Men ja. Samtalen var ju hela tiden under skapandets gång också, medan vi byggde. Så det var ju väldigt agilt och levande. Bra. Då stannar vi så. Det kommer säkert in några fler frågor, men vi kan ta dem på slutet. Ja, och det var också viktigt för mig att bygga in i matriser. Också lite för att jag ska synliggöra vad det är jag tittar på, men också för att eleverna ska se det. Men också för att jag ska kunna dela med mig till andra pedagoger
hur och vad jag tittade på till exempel. Och lära älska matriser kan jag också lägga till. Men det som jag tyckte var viktigt också var att jag såg att skapandet av en egen kontext, det var ju någonting som gjorde att de kunde, att det stärkte lärarna, att de lärde sig mycket mer genom att de faktiskt fick bygga det själva. Och det var ju också den här diskussionen som jag tyckte var intressant tidigare här om autenticitet. Liksom. Det här blev ju mer att vi byggde någonting som var pseudo-riktigt eller liksom utifrån teorier och så. Men det var ändå deras stad. Det var någonting som de hade byggt. De hade levt sig in i de här rollerna som de hade. Och det gjorde att de enklare kunde ta till sig kunskaper kring ämnesområdet. Och det gjorde också att de diskuterade, för de gick ju till andra lärare och andra elever och berättade om det här som vi hade byggt. Ett exempel var när jag skulle gå iväg med den här stora datorvagnen in i en bildsal, så var det en fyra och jag jobbade på högstadiet. Men jag hade den här klassen på mellanstadiet. Fyrorna hade jag aldrig träffat, men jag kommer in med den här datavagnen och så hade jag med mig min praktikant som skulle läsa till lärare. Och då säger en i klassen bara, ja titta där kommer kungen och hans assistent. Och då förstod jag att mina elever har gått runt till de andra eleverna och berättat om vad de har gjort och liksom berättat om vilka roller de har i spelet och liksom vad de har lärt sig. Och det gjorde de även för andra lärare, vilket gjorde att de blev intresserade. Så eleverna var ju mina bästa marknadsförare kan man säga. Och det blev en väldigt kreativ process som de var med i byggandet. Och som sagt, de kunde ju använda det här, de här kunskaperna senare, som till exempel franska revolutionen och liknande. Och även när jag hade media kom ju kanske 2 år senare och undrade, ja, när du byggde det här, hur var det? Då kunde eleverna återberätta som om det vore igår, vilket jag tyckte var väldigt häftigt, för att de typ satt så starkt inne i dem att de hade skapat det här själva. Ett annat exempel är ett studiebesök som vi gjorde till Nya Älvsborgs fästning. Man var inne på det lite tidigare i den här 16-17, eller den här virtuella versionen av Göteborg. Men där gjorde vi så i alla fall att när vi hade varit där, så medan de gick runt så sa vi att nu ska ni bygga det här i Minecraft och ni ska ta med er olika delar och fundera på vad är viktigt när vi har en fästning. Vad är det för komponenter som behövs för att bygga en fästning? Så de fick ta med sig den här tanken och gick igenom studiebesöket. Sen så när vi kom tillbaka till skolan skulle de bygga. Och då hade jag gjort ett litet narrativ kring att kungen ville att de skulle bygga en ny fästning och att det var upp till dem att tänka ut alla bitar som man behöver. Och så här blev resultatet. Där de hade byggt in till exempel kapellet som man behövde. Man hade kanonerna. Man hade byggt in kasernerna där soldaten kunde sova till exempel. Men jag hade även, eller den häftigaste upplevelsen var nog när en elev hade försvunnit. Och jag undrade vad hon tagit vägen. Jag såg att hon var i världen. Hon satt i klassrummet och så. Men jag gick fram till henne och frågade, vad är det du gör? Och då hade hon börjat bygga ett skepp. Så jag frågade, vad är det för skepp? Nej, men det är dansken som kommer och attackerar. Så då hade byggt upp det här narrativet då om att dansken skulle komma. Vilket gjorde att man hade, eller det var ett sätt för henne också att visa att förstå att hon hade förstått tiden och vilka konflikter som fanns under den tiden. Så lite tankar då, det är ju att skapandet av en egen kontext som vi pratade om, alltså att man är inne och bygger det här och skapar den kontexten fast den är inom ramarna för teorin, så stärker det inlärningen, speciellt utifrån ett sociokulturellt lärande där man bygger på det som man redan vet, till exempel det som man har i ryggsäcken, till exempel de erfarenheter man har med sig. Om man bygger på det så är det enklare att lära sig. Och där blir Minecraft på något sätt den erfarenheten som vi byggde vidare kunskapen på. Och det var enklare för eleverna att ta till sig kunskap om, inom ämnesområdet, för de tyckte det var spännande och intressant, för de ville ju veta vad de skulle bygga in i de här världarna. Och det gjorde även att de kunde... Det gjorde även att de ville berätta vad de byggde, för att när de gjorde saker i Minecraft så var det en helt annan sak än när de hade skrivit en bok eller liknande. Även om de gjorde det också, till exempel i den här framtidsstaden så skrev de en rapport. Så teorin och skriva och så fanns ju fortfarande med som ett moment. Även om vi kunde se helt andra bitar också genom att de berättade när de byggde. Och Minecraft i pedagogiken... Och det här gäller ju många andra spel också. Jag skulle kunna ta Roblox och så. Det är ingen så att jag säger att Minecraft är det bästa verktyget. Utan mer att det handlade om inkludering
Alltså att många fick vara med fastän de kände att de kanske inte annars är med i klassrummet eller vågar vara med i klassrummet. Skapa en helt annan kreativitet eftersom de fick vara med och medskapande i det som vi byggde. Och också att jag såg att de fick arbeta mycket mer med förmågorna, med det här metakognitiva tänket, problemlösning på en helt annan nivå än om vi bara hade läst i böckerna till exempel. Så att vi kunde arbeta med helt andra bitar än vad vi gör i den vanliga analoga undervisningen. Och någonting som också är viktigt, att de eleverna som annars hade svårt i klassrummet, det var ju de som fick glänsa här. Det var ju de som spelade Minecraft hemma. Och de hade alla möjliga lösningar, både tekniska men också hjälpa andra elever så att de kommer igång. Men också att eftersom de var så snabba i Minecraft så kunde de ju bygga snabbare och visa hur de tänkte. Vilket de inte gjorde i boken för att de tyckte att det var svårt att skriva, det var trögt och det var tråkigt till exempel. Så då kunde man möta de eleverna också. Sen som mitt ledord för lärare, det är att det handlar inte om att hantera tekniken, utan det handlar om att hantera pedagogiken. För tekniken kan oftast eleverna. Och jag är inte bäst på Minecraft eller liknande, utan jag lär mig jättemycket av eleverna. Och jag frågade dem. De fick vara med av skapandet av processen av hur vi skulle kunna bygga också. Och det viktigaste för mig det var att jag kunde hantera pedagogiken, hade narrativet i huvudet och visste var vi var på väg och vilka mål vi arbetade mot. Så att jag kunde tydliggöra det genom det arbetet som vi gjorde. Och det här leder mig lite till ett projekt som vi söker finansiering till. Och det är ett projekt mellan Göteborgsregionen, Stadsbyggnadskontoret och Göteborg och Company. Som håller på att se över hur vi skulle kunna bygga det här 1600-talets, eller hur vi skulle kunna bygga in ett spel i den här 1600-talsmodellen som vi pratade om tidigare. För jag tror också, som jag var inne på tidigare, att det är viktigt att man blir involverad eller känner sig, man känner att det är en viktig värld att vara i, och jag har agens i världen för att man ska känna att man vill lära sig om den. För är det bara en värld som man går runt i som är som ett skelett, så blir det inte att man förstår sig på det. Jag tyckte det var intressant det här spelet som någon nämnde i chatten om nya Lödöse. Det ska jag definitivt ta ner och titta på hur de har gjort det, till exempel. Där man kan gå runt i nya Lödöse, den gamla staden i Göteborg, eller gamla Göteborg, och se hur det var uppbyggt. Och lära känna de karaktärerna. Men i det här spelet så tänkte vi att man skulle få uppleva Göteborg genom den här 1600-talsmodellen då. Och att det finns ljuspelare som man går till, som skapar ett narrativ. Och när det kommer till ljuspelarna så händer det spännande händelser som gör att du blir engagerad i världen. Som till exempel här har du stopp och stanna tjuv. Och då stannar man ett barn på gatan. Vi försöker titta på vilka människor har levt i världen och vilka narrativ kan vi skapa runt det. För att se att det faktiskt finns en viss autenticitet i det också. Sen kanske man behöver vrida lite för att skapa lite mer drama. Så det kanske blir mer det här baserat på en verklig händelse. Mer än den riktiga händelsen. Men också hitta information om kända platser. Så att de här händelserna som sker och de här människorna träffar. De träffar man på kända platser där de kan berätta om vad det är för platser till exempel. Så den här barnet har till exempel snott någonting från marknaden. Som är vid Gustav Adolfs torg till exempel. Och där har du som spelare olika dialogval då, där du kan bestämma vad du ska fråga, till exempel vem är du, varför har du tagit brödet, och, eller du är en tjuv, som också gör att det ger olika konsekvenser av det du säger. Så till exempel här berättar det här barnet att hans pappa sitter i fängelsehålan vid Kronosbodarna och att han bor med sin mamma och fem syskon och vi har ingen mat och därför tog jag brödet. Och genom att bygga in de här etiska och de moraliska dilemmana så blir det ju också att man blir investerad, för att man vet också att ens val kommer ha konsekvenser. Så kommer du släppa pojken eller kommer lämna pojken till soldaterna, vilket kommer påverka din spel, det som händer i spelet senare. Så till exempel om du släpper pojken så kommer du kanske träffa pojken senare hos sin mamma, eller pojken har gjort ett ännu värre brott vid en annan plats till exempel. Eller att du, om du lämnar honom till soldaten, så kommer du träffa mamman senare i spelet som är jätteorolig över sin son. Eller att du träffar pojken hos sin pappa i fängelsehålan. Och det vill inte hjälpa dig, för pappan kanske har någonting som du behöver för att ta dig vidare. Men här är också att vi vill bygga in saker från till exempel som
artefakter eller liknande som man kan hitta på Stadsmuseet som gör att du faktiskt blir investerad i de här föremålen som du hittar. Så att det inte bara är liksom en bonus att du kan hitta olika föremål, utan vilka föremål kan vi använda i narrativet för att det faktiskt ska ha en mening. Vilket gör att när du kommer till Stadsmuseet som kanske är elev eller liknande, så kommer du ihåg de här. Och den kniven kommer jag ihåg, eller den skålen kommer jag ihåg, för att det såg jag i spelet och det hade en viss, den hade en viss funktion i spelmekaniken. Så att man skapar ett engagemang kring olika föremål, men också platser och karaktärer. Det här sa du att det här sökte ni pengar för. Ja, stämmer en satsning. Bra. Mm, just det. Exakt. Så vi har hållit på att se över olika modeller för hur vi skulle kunna finansiera, men vi har inte hittat någon än. Du vill börja närma oss lite ont om tid. Ja, precis. Och det är bara några, det är en slide kvar här. En slide kvar, yes. Kör den. Så i staden kommer det finnas flera berättelser som väver in i varandra, och det gör ju också att det kommer finnas massa platser som öppnas upp successivt beroende på när du tar dig in genom spelet. Och du träffar olika karaktärer som också har relationer till varandra och liknande. Och det är egentligen 1600-talet spelet Göteborg. Så. Mm. Oerhört intressant. Det har kommit några frågor här som är väldigt relevanta. Dels då, vilket stöd skulle du som lärare vilja ha från museisektorn i ditt fortsatta arbete med digitala verktyg och lärande? Jag tror det är väl den klassiska före, under och efterarbetet. Hur kan vi skapa ett mer engagemang där? Till exempel 1600-talsspelet här tänker jag är ju liksom en övergång till Stadsmuseet. Att man kanske spelar igenom det här innan man kommer till Stadsmuseet. Och så vet Stadsmuseet är ju kurerat efter att de här föremålen och liknande, eller de här personerna har tagits upp eller så. Så att det liksom, allting sitter ihop, och sen så har man efterarbetet att det finns liksom tydliga frågor kring vad man kan analysera. För som lärare så kanske man inte alltid har liksom tid att tänka efter vilka frågor skulle jag ställa och liknande. Men också skapa de här engagerade nära tiden som gör att man faktiskt känner att som elev att man blir engagerad i besöket både före, efter och under. En annan fråga handlar om relation till eleverna när man använder Minecraft. Tror du att det skulle kunna vara ett verktyg för relationsbygge i distansundervisning mer generellt? Definitivt. Jag tänker att det är synd att vi inte kommit längre under den här våren som ändå skedde. Att det skulle ju vara häftigt att se om vi faktiskt hade haft de här virtuella världen. Det behöver inte vara Minecraft, utan vi faktiskt har byggt pedagogiska världar där man kan interagera. Det är ju någonting som jag gör ju inne i det här tvillingarbetet till exempel med Virtual Gothenburg Lab som Erik pratade om innan. Och jag tycker att det är så himla viktigt att vi bygger enkla medel för elever att kunna vara med och interagera och ta del av världen på något sätt där man också kan vara med och manipulera världen på något sätt så att det inte blir det här skelettet. Men också, det tycker jag, jag har sagt att jag tycker det är så häftigt att i den här nya tvillingen då, Göteborgs tvilling, så har du ju då större know-how och erfarenhet hur du tar dig runt den här världen om du har spelat Fortnite än om du har varit arkitekt i 30 år. Så det tycker jag också är viktigt att lyfta, att vi faktiskt har ett sätt att få in de här eleverna. Ali, 12 år i förorten, kan ju med största sannolikhet bara springa runt i den här världen hur lätt som helst, för han är så van vid det. Mm. Jag har kommit ett exempel också på att på Borgas Hysselmuseum i Sarpsborg har man också goda erfarenheter av att använda Minecraft när man ska simulera hur, eller beskriva hur Sarpsborg såg ut en gång i tiden. Bra exempel. Vad bra, Felix. Oerhört intressant presentation med många, många tankeväckande delar. Tusen tack. Vi kommer att skicka dig också en gåva för att du var med och bidrog via mejlen under dagen. Tack så mycket.